Vi ska ju sluta det här programmet med ett leende, tycker jag. Och det är ju så att efter succén med Stört så har Värmlandstrion Björn Starin, Johan Östling och Malte Hallqvist nu uppdaterat showen till en 2.0. Precis så är det. Materialet är ju såklart nyskrivet, men tanken är densamma. En humorshow där svåra frågor blandas med humor och dessutom så mixas det med trevlig musik. Vi ska få ett smakprov redan nu. Varsågoda, här är Lyckan finns i nuet. Lyckan finns i nuet. Lyckan finns i nuet, i behaget och i strulet. Den konsten är ju bara finna vilan i att bara vara, bara vara. Man jobbar på, försöker att nå en viss nivå där man kan få en skön platå. Känner in, var är mitt kryp in? Och ska jag någonsin hitta fram till min väg dit in? Man vill ha ett win-win utan svinn. För konsten är ju bara finna vilan i att bara vara, bara vara. Där satt den, kan man säga. Ja, jag är imponerad över den där trumman, måste jag säga. Fantastiskt, det är lite sådär som hemma med barnen, man tager vad man har och så. Man hittar alltid en väg in i musiken. Varsågod och sitt. Trine på väg hit, vi vill såklart också säga varmt tack till Thomas Gantelius var det, va? På, stämmer. På pianot. Mm. Varmt välkomna hit. Tack. Direkt från Värmland. Tack. Ja. Snart är det Sverigepremiär då, på Start 2.0. Ja, det kan man säga. Ja. Så kan man säga. Vi har kört det i Värmland, men det kanske inte är Sverige. Nej, det är ju Värmland, det vet du. En del av Sverige. Det är som TV4, en del av Sverige. Ja, vi har haft världspremiär i Värmland, så nu har vi Sverigepremiär i, i Stockholm. På Södran 9 och 10 april. Ja. Nej, vad säger jag? Januari. Ja, tack. Vi har god tid annars. Ja. Ja. Men vad ska vi säga då? Varför 2.0? Ja, det fanns mer att göra. Alltså, formatet Stört. Vi liksom sprang på varandra mer eller mindre. Jag och Björn har ju hängt ihop länge, men sprang på varandra och lyckades hitta någon form av humor som vi tyckte var väldigt, väldigt givande att göra. Alltså humor med när man lyfter lite tyngre frågor, helt enkelt. Och så gjorde vi en som blev kanonbra, och publiken verkar tycka den också. Så då var inte steget långt att bara kasta sig på nya. Det är liksom ett ständigt pågående tankeverksamhet som pågår när vi träffas på något sätt. Ja, vad ska man säga om själva konceptet för Stört, om man ska dra det? Vad är det? Vi har ju hållit på med humor alla tre förut, och så det var väl precis som Johan sa, när vi sprang på varandra så var väl alla tre ganska sugna på att göra någonting som kändes mer
allvarligt, att man berättar om saker man funderar på faktiskt, men att man filtrerar det genom komiken som vi ändå har hållit på med. Och som sagt, vi gjorde en etta och det kändes kul och det togs emot bra av publiken, och då gjorde vi en till. Körde en gång till. Ja. Men det var inte så länge sedan, det var ju förra året. Var det svårt att hitta nya ämnen och en show som funkade så nära en på? Nej, alltså det har gått jättelätt faktiskt. Vad skönt. Sen är det ju svårt och såklart att göra det bra, men det finns ju så mycket, det finns ju otroligt mycket som man gör som är liksom lite dumt, som man bara gör för att alla gör det till exempel. Eller att det finns anledningar kanske till att folk beter sig på ett visst sätt och så är man fördomsfull mot den för det, fast man inte vet om varför. Alltså det finns mycket man kan tänka på som man borde reflektera över. Ni lyfter ju tre olika vardagsproblem kan man säga. Mm. Vill ni dra dem så att vi vet ungefär var vi hamnar? Tre per person så där eller? Ja, men jag nöjer mig med ett vardagsproblem per person. Det är farligt det här, de kommer skoja bort oss. Nej, men då kan jag haka på direkt, för jag tyckte det var kul med Wille Crawford här. Han pratade om relationstermometern var det, va? Den här stapeln. Jag pratar ju om relationer, för det är ju också väldigt mycket igenkänningskomik i det. Alla har väl haft någon relation eller känner några som lever i en relation. Och då utgår jag från en bok av Gary Chapman som heter Kärlekens fem språk. Och hur man kommunicerar kärlek med den man lever med. Och det kan man göra på fem olika sätt. Och det tar jag upp och går igenom och så filtrerar det genom mitt liv kan man säga. Och hur fel det kan bli om man glömmer bort att kommunicera i en relation. Om jag till exempel får för mig att du tycker det är väldigt kul att få gåvor och så ger dig gåvor i 10 år. Och egentligen så vill du bara ha min närhet och sitta vid tvn eller gå ut och promenera. Då har jag liksom köpt gåvor i onödan. Så kan det vara. Så relationen är ditt vardagsproblem kan man säga. Ja, ett av dem som jag tar upp. Ett av de många. Ja. Jag tycker det är trevligt med presenter. Jag vill bara... Ja, men då fortsätter jag. Ja, precis. Och Björn, vad har du då? Jag skulle nog kunna säga om olikheter just faktiskt. Det blir mer intressant när folk är olika tillsammans. Så det är då det händer grejer. Om det inte skulle vara på det sättet så blir det helt värdelöst egentligen, anser jag. Många med mig säkert också. Och det gör jag en liten grej. Det är väl egentligen hela showen går väl ut, eller föreställningen går väl egentligen ut på det på något sätt. Är det viktigt med igenkänningsfaktorn hos publiken också, eller räcker det med att det är era problem? Nej, jag tror igenkänningsfaktorn är ganska viktig faktiskt. Så får jag bara flika in här? Ja, du kan få flika in. Tack. Nej, men jag känner ju också det här med, ni var inne på det med nyhetspanelen här förut, det här med att dra alla över en kam. Där har vi nog en liten uppgift, känner jag, var till mans, att man försöker se på varandra som människor, som individer. Och det tror jag genomsyrar det vi håller på med egentligen. Att vi försöker verkligen se att en människa är en människa. Och sen, om det är hudfärg eller religion eller sexuell läggning, vad det nu än är, så måste vi ändå ta sats för att se på varandra som människor. Alltså, det är ganska allvarligt känns det som. Är det lite så att skrattet ska fastna lite grann? Ja, det gör det ibland. Ja, men det är, väl att något som man tycker är dumt, som vi tycker är dumt, så är vi den dumma. Liksom. Riktigt jädra dum också. Man måste ju skruva till det ordentligt. Men någonstans så finns de här personerna som vi återger på scen på riktigt också. Men jag måste fråga, för att ni bjuder ju på skratt, ni bjuder på musik, men sen så bjuder ni också på tårar. Det var många som blev väldigt berörda förra gången och som gick därifrån med gråtandes. Ja. Hur tog ni emot det? Var ni beredda på det? Alltså greppet för oss just med stört hela formatet, det var ju nytt för oss egentligen. Som vi var inne på det tidigare, att man gör humor med substans i, och det... Alltså både skratt och gråt kommer från, som min fru brukar säga, då, från samma ställe i kroppen. Alltså kan man skratta, kan man gråta. Alltså kan man ha riktigt roligt så måste man också kunna ha någon form av koppling till hur det är att må riktigt dåligt eller vara riktigt ledsen. Så att det känns som att den här grytan, man öppnar det där lilla hålet i kroppen och så rör man om i den grytan. Och så att vikten av att kunna skratta och gråta, det gör att, som jag ser det, att vår föreställning växer definitivt. Mm. Så är det. Hur vi tacklar det, jag minns inte riktigt, men det är ju ganska häftigt att få reaktioner när folk gråter, eller faktiskt då som också har hänt, gått därifrån. Kan man skratta, kan man gråta, låter nästan som en titel på någon sån här relation. Det var väldigt bra sagt. Det får vi göra en låt av, tror jag. Det tar vi med oss. Tack så mycket för att ni var med och förgyllde den här morgonen med både humor men också rätt mycket allvar faktiskt. Och sång inte minst, ni rockade. Absolut. Lycka till på Sverigepremiären. Tack så mycket. Tack.